får göra något av sin första räddning. Här kommer nytt skott i mål. Det är Mora som tar ledningen. Skott från backplats är Lesund. Och sen är det nog antagligen en styrning där framför som bäddar för Moras första mål den här säsongen. Nya skott för styrning. Det är 2-0. Ja, har ni sett. Det går fort här när Mora utökar. Och det är ju ett intressant mål vi ser. Det är Robin Johansson som skickar in skott och styrningen kommer där. Wilmersson. Nya skott. Farligt. 3-0. Alex Aliardi. Amerikanen, nyförvärvet från Asplöven, är det som står framför kassen när avslutet kommer ifrån det läget. Ja, det är ju jättefin passning, men vart är markeringen ifrån Karlskogas backar?